Det tar alltså två minuter att sätta dit ett. Försikt åt. Stickade fram till Mohamed Buya Turay. Vilken härlig boll av Sugita. Mohamed Buya Turay ska utmana här. Kan han komma i avslutsläge? Han provar med skott här i mål. Riktigt vackert. Någonting. Fox där borta. Kommer målet. Eriksson och mot Jesper Karlström centralt. Och det går undan. Det öppnar upp för lite ytor. För lite ytor. Turay som är snabb, har bra bollkontroll, transporterar bra. Kommer han till ett avslut? Ja, det gör han! Vilket mål! Vilket otroligt vackert! Även mål mot Frej i kuppen här. Bra boll in mot Buya Turay, den är perfekt! Och det är 2-0! Så är det, 2-0! På en perfekt... Ja. Och Djurgården, här kommer läget, det är Buya Turay. Hinner före Rasmus Elm, in i straffområdet. Buya Turay tvärvänder, lurar in bollen till 2-0! Ja, en bra passning fram till Buya Turay. Buya Turay kan sätta 3-0 för AFC. Ja visst. Det är 3. Aj. Kan lyfta upp bollen nu till Omar Edari. Går på egen hand istället. Och här kommer Omar Edari som skjuter i mål. Ring. Passningen är smart. Inspelet mot Buya Turay. Och här är det ett av Djurgården. Många spelar på liten yta. Där kommer skottet och returen i mål. Hägg Johansson tappar ut den där bollen. Det är bara mot Ulvestad. Och Vittre in till 1-0 Djurgården. Buya Turay gör... Blasevic med fin räddning. Här kommer räddning av Blasevic och det är reducerat på returen. Det är 2-1. Kommer Sugita med valuträffen. Den fastnar på Löfqvist som får iväg skottet. Och där är Buya Turay i mål. Och det är inte offside. Buya Turay ser en möjlighet att hinna kapp den här bollen, Mohamed Buya Turay. Så håller han den precis på rätt sida också. Han var där och tappar ut den och så åker han lite slalom och så får han lägga skott i mål! Han är gett... Rogic. Så är det Mid som skickar fram den bollen. Och bollen i mål! Mohamed Buya Turay andra... Buya Turay tar bollen. Buya... Går själv. Buya Turay gör så här i debuten. Han gör 1-0 för Dalkurd. Och det är matchminut 84, så det förstår jag. Berg från distans. Och då är Buya Turay där. Och han gör 3-0 Dalkurd som kommer att vinna. Det är Ring. Kladetinac, läge för Vågen och släpper den till Buya Turay som gör 1-0 för Djurgården. Och det är väldigt nära att man Buya Turay kan komma av bollen. Det är inte slutet nu! Och där kommer tvåan! Där kommer tvåan! Och det är Mohamed Buya Turay som styr... Smutet till vänster. Matic söker honom. Men bollen landar hos Buya Turay! Som sen hittar Edari! Och det är reducerat för AFC. Edari... Hittar Buya. Buya ställs mot Per Karlsson. Lurar honom fullständigt. Buya Turay för AFC. Titta på detta! Vilket drömmål! Slutminuterna här. Jonathan Ring försöker exempelvis. Han som låg bakom Djurgårdsmålet förut. Och det där gör förut Djurgården! På Buya Turay. Sen Jonathan Ring! Den där målen når hela vägen fram till Buya Turay. Buya Turay sätter sitt första mål. Det gör sig om det är 1. Nästa inspel kommer här. Raskai är den som får rensa. Salomonsson illa ute. Han är stark, Buya Turay. Han är fri. Turay gör mål! Han gör sitt tredje mål. Som Björnqvist sätter fart på kanten och skickar in den bollen. Buya Turay i mål! Omar Edari sätter fart. Ska han prova med skott? Han kan prova här. Bollen går mot Andrew Fox som skickar in bollen. Buya Turay i mål!
Elocek med en bra hörna och så nicken i mål. Berg och Buya Turay ligger i linjen därför att Tamimi är långt ner. Buya Turay kan spela vänster, gör också det. Här kommer Sugita i mål. 1-0 Dalkurd. Sugita. Han får tillbaka den bollen här då. Läge för Mohamed Buya Turay. Skjuter i mål igen. 1-2-0 för Dalkurd. Ja, det är fint väggat av Buya Turay. Kan han ta sig igenom den här gången? Ja, han är fräck, Buya Turay. Kommer till avslut och reducerar till 4-1. Helt på egen. Förlängd av Smedberg Dalense. För ett Ali därefter till Buya Turay. Inlägg mot Chidio Meje som skjuter i mål! I mitten där är Buya Turay. Och gör Buya Turay. Nickar och nickar. Tar han inte ut. Han är inte rum. Buya Turay kommer med. Han får med sig bollen på ett skysset. Buya Turay spelar där. Är det läge för Omedje? Omedje ska göra sitt andra mål i matchen. Ja, det gör han. Han gör det. Ring. Och jag är Darvic. Kommer då bollen in. Och den går hela vägen. Och där är det! Kvitterat i 1-1! Eller motlägget med Ogbo. Han lyfter bollen mot Buya Turay. Ut kommer Fegrush. Och Fegrush är överspelad. Buya Turay tar sig förbi. Och Buya Turay reducerar till 1-2. Hans. Buya Turay mot Almebäck. Almebäck. Buya Turay! Och Sugita i mål! Sätta full fart där i Boa som är en man mindre just nu på planen. Sugita har med sig Mohamed Buya Turay som kommer i här ett bra läge. Möjlighet för Djurgården. Buya Turay möter Norim. Kalmar väldigt snabbt ner i försvarspositioner. Det är ju lätt att bli förtjust i. Sen är det i den unga åldern, kanske inte meningen att man ska spela 30 matcher på den här nivån. Men kommer läget i Buya Turay. Hinner före Rasmus Elm, in i straffområdet. Buya Turay tvärvänder, lurar in bollen till 2-0! Buya Turay, Simon Strand, fint väggpass och skott utanför i jätteläge. Bern Arena i Örebro. Boll mot Buya Turay. Kanske, det känner publiken som driver på. Walker håller i, släpper bollen till Buya Turay som går in i straffområdet. Buya Turay. Ulvestad. Curtis Edwards. Buya Turay springer med fart. Helsingborg vill. Andarich. Den långa är på Mohamed Buya Turay. Mellan. Av Walker Karlström. Ulvestad. För Turay. Och då är Abraham. Lavan, bra boll igenom mot Buya Turay. Så stark i kroppen. Hajdarevic slår boll och djupled. Buya Turay tar emot den i löpsteget in. Lavan, fin boll upp mot Buya Turay. Är det här speciellt en sån match där vi knappast kommer få se samma elva som slutar matchen som börjar den? Buya Turay mot Ekpolo. Buya Turay kommer förbi Ekpolo. Se till att öppna upp den där ytan. Bra utav Ring också nästa läge. Du höjer handen från dig med. Mohamed Buya Turay. Buya Turay snurrar bort Friberg, får frisparken.